Jag vet, jag har glömt att ställa in bilden. Alltså på oss, när vi sitter här. Kan dra upp den lite? Ja, gör det. Kan du sluta rulla? Wow, tjabba! Hej och välkomna! Det är Lekens spel! Idag ska vi leka med Disney Afternoon! Ja, och det är riktigt barnom. Du hade någonting att berätta, sa du? Ja, förlåt mamma, för att du tvingade... För att jag tvingade dig, inte du tvingade inte mig. För att jag tvingade dig att köpa alla de här spelen till mig som barn. På det glada 90-talet. Ja. Jag fattar inte hur jag kunde ha råd, men det var ju tack vare dig. Ja. Tack Niklas mamma. Fast jag vill komma över till Niklas och spela Peep & Puff och allt sånt där. Ja. Så, det här är en samling spel som Capcom släppte på 90-talet till 98-bitar. Som är DuckTales, som är Chip 'n Dale och liksom Darkwing Duck. DuckTales 2 och så vidare. Jag tror att jag spelat DuckTales 2 alltså. Nej, det är typ i Nintendos dödtid. Ja, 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 ja. Alltså på 8 bitar. Just det. Men vi kan börja med Chip 'n Dale. Det gör vi. Mm. Vi fan. Så vi tar play, då ska du hoppa in också, för där kan man köra 2 på. Oh, yeah. Det kunde man då med. Ja, det kunde man alltid kunna. Mm, så det här är bara en emulerad variant då. Ja, visst. Åh, oh, jävla fint. Då är jag han med hatten. Ja, och du är han... lille Puff. Ja, du är lille Puff, ja. Och det är ingen tidspress och så, men nej, det är bara så liten skärm liksom. Och det är... Ja just det, och sen så dör man om man typ rasar ut eller såhär va? Eller? Nej. Ja precis, man lyfter upp lådan så kan man gömma sig i dem. Ja just det. Jag behöver den här spelaren! Kan du hoppa den först då? Ja, jag tar den. Ja, ta den. Nej! Oh, nej, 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 den blinkar så mycket! Ja, jag vet, och allting laggar. Ja. Nej, blomma! Alltså, nej, jag har ingen friend of fire! Här finns det en hemlis. Eller? Ja. Är det Friend of Fire? Ja, alltså, oh. du kastar lådan på mig och då simmar jag typ. Mm, det är bra. Det är bra! Ja. Det är bra, Niklas! Ja, det är skönt. Akta för hunden, Niklas! Och det är inget dubbelhopp heller. Det är inget dubbelhopp, det är bara, nej, ren, det är bara kötta. Ren plattform. Nu ja, det är det. Vänta lite på varandra. Så ja, just det. Det var det här jag menade, att man kan rasa ut och dö. Ja, precis. Ja. Ja, men det går bra, vi är bäst på det. Ja, helt okej. Så, nu hoppar vi upp här bara. Är det någon ström här? Ja, där är jag. Ja, du kommer... ta den där nu. Ja. Det är sippet. Det är sippet. Ja, nu kör vi. Spring. Ja, go, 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 här, go. Här är strömmen. Go. Get it, go. Nej, det är så mycket. Nej, det är jättet. Dog det. Du som hade odeligheten dog. Ja. Okej, jag tar det hunden. Jag kan med kamerorna helt ut. Ja, det kan du. Alltså, det är ju faktiskt några år sedan jag spelade det här. Ja. Ja, när kom det? 1990? Ja, 1990. Ja. Jag körde det inte alls för så länge sedan. Mm. Och jag märkte att det sitter i liksom sedan barndomen. Men det är jättekul. Ja. De här metallgrejerna, de går inte sönder. Man kan ju heller kasta dem, utan man suttar dem framför sig. Ja, just det. Man får behålla dem varje gång. Jag tar den då. Det går bra. Nej! Jag har bara dött en gång. Ja, jag med. Så det, alltså, eller ja, det är jag som har dött en gång. Ja. Det är bra. Jag tar den. Nej, men ta den. Jag tänkte ta den under. Okej. Ja. Nej. Akta med elen. Nej! Jag kan kanske... Är jag dum i huvudet? Så. Nej, kör vi. Oj. Alltså, va? Men du förlorar ingen liv på att bli snurrig. Nej, precis. Nej. Men man kan ju bli träffad av någon. Mm. Kan man kalla det här ett av Capcoms storhetstidsmojänger? Ja, absolut. Det här är under deras storhetstid när de gjorde de här Disney-spelen. Ja. De blev så jäkla stora och sen gjorde de ju Mega Man också. Ja, precis. Så de hade ju hur mycket spel på 8-bitar som var sjukt bra. Ja, det var det. Det var alltid kvaliteten man såg Capcom. Ja, mm. Och inte så här LGN. Nej. Eller THQ. Åh gud, THQ. Jag tycker faktiskt THQ är värre än LGN. Ja, och Sunsoft. Ja, herregud. Fast Sunsoft har inte de gjort något bra. De gjorde Fester's Quest, tror jag. Ja, precis. Det var helt okej. Och Gremlins 2, va? Ja, och sen Blaster Master gjorde de också. Ja, ja okej. De har gjort lite bra. Ja, det har de gjort. Och Batman. Tror jag. Det ser svårt. Ja, det är ju det. Men det går bra. Nej! Nu är det boss. Oj, nej! Är det sant? Yes, jag ska dricka innan vi går jag in. Jag vill också dricka. Mm. Jag har fortfarande våra fina muggar här. Egentligen spelar jag inte om man ser någonting. Lite. En lilla kamera vi kommer att droppa. Det är en fin kamera där uppe. Ja, det är fin. Här sitter vi bra faktiskt. Okej. Så, ta lådan. Oskar kommer och äter ost. Ja, just det! Så gör han ett hål i väggen. Ja. Och nu är det boss. Nu är det boss, ja. Ja, den här kommer jag ihåg. Ja, du ska sätta upp honom. Ja, vill jag göra. Ja, det var du som var framför dig. Jag tänkte att du kan... Nej! Nej, inte så! Du får hålla uppåt. Ja, då. På kulan där. Nu bra! Stick. Ta en till. Nej! Ta en till. Go! Och sen... Go, gadget, nej, nu tog jag mitt första liv. Nej, är det sant? Men jag kommer tillbaka igen. Ja, det dog. Ja. Inte jag. Åh, gud. Hassa!
Men det som är svårt med match 22, det är att man liksom är i vägen för varandra. Ja, sutta lådor och sådär på varandra. Nu ska vi... Bonusa! Ja, just det. Vänta, vänta. Alltså, vi får alla! Ja, det fick vi faktiskt. Ah, nej! I tricked you, Rescue Rangers. Aha, the kit was just a clever trap to lure you here. Ja. Ja, det är nog bra. Har de tagit gadget? Ja, det är hon, musen. Ja, precis. Ja, så det är Super Mario. Den här har jag tyckt var lite svår, för det kommer sig flygekorrar som är jättedryga. Ja, just det. Och de där. Ja, hur dryga som helst, den där som kommer ner från himlen sen. Ja. Så bra. Oh, nej, det går bra. Jag är lite nubi på 8-bitaren. Ja, men det är lugnt, det är lugnt. Fast det är bra mycket skit till den faktiskt ändå. Det är jättemycket skit där faktiskt. Ja. Men bra också. Ja, men det är alltså, man kan ju räkna de bra spelen på typ två händer kanske. Precis, ja, för jag känner mig egentligen att vi blev lite smålurade som barn. Ja, det blev man. För det var så mycket... Alla coola framsidor. Ja, exakt, alla coola framsidor. För det var ju något med han den här supermodellen. Nej! Fabio! Fabio! Va? Ja, som kom. Som hette En Swords and Serpents. Ja, exakt. Och den skiten hade jag, det var helt omöjligt att spela. Ja. Förlåt. Jag gör ingenting, vi dör jättemycket. Okej, okay, fick vi börja om här. Men inte jag. Är inte du med? Jag är död. Okej, okay, jag fixar det. Jag klarar det, Niklas. Jag tar det här. Jag dricker kaffe. För det här spelet är mycket enklare match än, för då är det bara att ruscha igenom. Alltså jag ruschar igenom det här varje gång och klarar det deluxe. Ska vi varva det här spelet? Ja, gör. Det går fort. Ja, det är skönt. Ahwaza! Aza! Azabada! Jag var en jävla gamer när jag var barn alltså. Aza! Wow! Var du en gamer? Ja? Jag var gamer. Ja. Ja. Och det var tack vare dig. Jaha, ja. Ja, det var det. För du visade mig Batman som barn. Det är typ det svåraste spelet. Ja, jag vet. Det är det. Men jag tycker det var skitcoolt. Kan ni bara... Ja. Nu ska jag inte uggla här. Ja. Nu ska jag sutta boll på ugglan. För det är så här som... Skiter han bara fjädrar. Ja. Hoppas inte Greenpeace. Titta på den här videon. Nej. Eller Pita. Peta, ja. Ja. Jag är med, Peta 2. Jaha, fast... Peta 2? Ja. Det är en uppföljare till Peta. Nej, egentligen Peta 2 är för barn. Jaha! Så jag vet inte varför jag är med där. Nej! Nej, jag får inte vara med. Nej, jag ska varva spelet nu. Jag gör det. Nu kan jag sitta och snacka skit. Ja, gör det! Det är det gadget. Ja, jag ska gå så fort jag fram som möjligt så ska vi klara det här då. Är det sant? Ja, men det är inte så jävla svårt. Kan du speeda? Ja, jag speedrunnar. Speedrunner? Jag har alltid velat köra speedrun på det här. Ja. Det gör du rätt i. Finns det någon chans att få liv under det här? Eller bara... Ja, man får ta sig ekordon. Ja, där fick den. Jag fick ett extra liv. Ja, det är bra. Det var det jag tänkte. Ja. Det står ju nästan hur många... Ja, det är det jag tänker om man tryckte på start. Men oj, nu tog jag share. Det vill jag absolut inte ha heller. Jag tar en så. Nej! Nej! Det var dubbelslag på honom. Det är dubbelslag? Ja, han fick skjuta två på honom. Ah, så får jag så. Han är jätte... Så ska vi se om vi kan... Ja, de har alltid... Aj! Yeah! Bosse-Lasse! Bosse-Lasse? Ja, du är tillbaka. Ja, det är klart, du fick en lätt uppe. Vad sa du? Skulle vara alltid... Eller vad? Nej, det jag tänkte säga, det var ju att det är alltid patterns på figurer, hur de slår och så. Ja, det är bara att lära sig. Ja, visst. Man kan liksom inte göra en AI på en 8-bitare. Nej, det går typ inte. Nej. Så snyggt. Det är ett under att de ens kunde göra musik. Ja, faktiskt. De fick ju programmera egna... De fick programmera egna musik, alltså programmera musiken själv. Ja. Det fanns inga så här färdiga grejer. Nej, just som det. Nu idag så har vi så här Reason och Cubase och allt sånt där som är musik med. Men nej, inte då. Ta det lekollet. Nej. Nej. Hej då. Nej. Jag mördar. Ja, gör det. Mördar sängen. Men man dör inte av att få en låda på sig av dig. Nej, precis. Nej. Vad bra, nu har vi varsin låda för nu kan vi mörda Shengun. Ja, det vi kör. Så jag kör, hopp! Och så kastar du nästa. Hopp! Så det var mycket enklare. Ja, mycket bättre. Nej, jag har alltid haft problem med just den Shengun. Ja, den är dryg alltså. Den där var länge. Bald Eagle! Räkta! Nej! Vadå? Jo, vad bra. Ja, du fick den. Ja, jag fick den. Voila! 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 Nej! Aj, jag gör ingenting! Vad gör jag? Fan! Okej, okay, jag har en till. Nej! Wazza! Wazza! Bra jobbat! Ja, det var... Oj! Oj, oj! Ja, kör mig! Bip, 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 bip! Hej då! Nej! Skit!
Super Brink, det är bara Brink version 2. Ja. Jag så för. Jag vet inte. Kunde inte det här då. Nej. För det är ju egentligen ingen skillnad med att det är två karaktärer. Nej. Liksom. Ah, okej, okay, kör vi. YOLO. What's up? Ja. BitConnect, what's up? Det går så mycket fort. Okej. Okay. Hoppa på lampor. Ja. Det är det som är kul med det här, att man är så liten. Jo, för när jag var liten och tänkte på så här framtidens spel och så där, tänkte jag vad coolt skulle vara. Så här, jag kollade ut i fönstret liksom, och så såg jag så här, jag såg fönsterbrädan och så här blommor och sånt. Tänkte vad coolt det var om man hade ett spel där man hoppade omkring och var så liten och såg verkligt ut. Ja. Och det är exakt det vi har idag. Ja, det har vi ju. Har vi det? Ja, det finns Toy Story spel. Ja, det gör det ju. Ja, det finns massa spel om man är liten. Absolut. Varför jag... om jag hade sett dagens spel idag, då hade jag... Eller när jag var liten, då hade jag skitit ner mig. Ja, pissa på mig deluxe. Alltså. Ja, alla gånger. Nej, för fan. Men jag nu pissar jag på mig lite. Så. Ja, det är bra. Så. Du får sota grejer på mig. Ja. Ja, den här drejen. Äcklig bana. Ja. Vinn i någon leksaksaffär. Ja, precis. Oj, hur ska vi komma över den här då? Mördan. Nej, jag hoppar. Okej. Nu börjar. Hela skärmen blinkar. De här kan man sutta på också. Då kan man gå förbi dem. Ja, okej. Då kör vi. Eller ja, det är bara kör. Nej. Ja, de är lite svåra. De här, är svåra alltså. Hon är från de svåra, men inte de här för det är under så. Ja. Men den där kan du sutta på. Så är. Och då hoppar man bara. Den där ta skärmen du. Ja, vad skönt. Ja, thank you. Så det är frågan om... Ja, jag drar. Så. Ja. Aha, okej. Okay, ja, så nu kör jag. Let's go! Så ner. Det är jätteskönt om man får med sig sin låda. Ja, inte till andra skärmen. Nej. Men nu kommer det kissgrejer, tror jag. Nej, det var de här. Ja. Det här är inte kissbanan. Nej, just det. Kommer du ihåg någon som kissar grönt? Kissar man grönt? Nej, det är de här som kissar... Det finns fiender där som kissar grönt. Nej, det har jag helt glömt av alltså. Det finns faktiskt inte så mycket jag kommer ihåg från. Nej, okej. Vad är supertuppen? Ja, men titta! Ja, han är jättestark! Oj, han var stark! Oj, vad stark han var. Okej, nu ska vi stänga av den här. Just det. Kommer det ingen boll. Nej. Och den här ska vi också stänga. Ja, bollen! Kan vi... Oj, du kanske kan stå på mig. Det är jag som får köra. Ja. Nej! Jag är ju sämst. Stå på det. Ja. Kan jag stå på dig kanske? Ja, stå på mig. Nej! Jävla boll! Okej. Så! Du var bättre! Det är skitbra. Och den där är ju off. Ja, så då gör jag ingenting. Nej. Och den här är också off. Ja, men den måste vi stå på. Ja, så vi visst. Måste ner och trycka av den igen. Ja, just det. Så jag kommer upp här och så får du skjuta uppåt. Ja. Så. Ja. Snyggt! Ja, nu gjorde vi det. Riktigt teamwork. Jaha. Vänta! De här kommer sprängas. Nej! Vart då? Åh, oh, nej! Ja, det är bra. Ja, för det är egentligen bara att springa. Ja. Spring så går jag. Nej, jag sa det. Förlåt! Det är Lurre! Är det Lurre? Ja, det är Lurre. Fasen! När blir man träffande? När just... Nej, förlåt! Nej, förlåt! Varför säger du förlåt? Ja, det är jag! Jag gör grejer mot dig. Jo då! Jag sitter och är söt, så därför så misslyckas du. Ja! Och en, och två, och tre. Ja, det får du om du vill. Okej. Okay. Bra! Thank you. Fall. Nej. Nej. Fan då där. Ja. Vad är det här? Ingenting. Ja, bra. Den där var skön. Ah, den hoppar upp igen. Åh gud ändå. Åh gud ändå. Det där äpplet kan man väl bära, va? Alltså, man blir jättetung. Ja, just det. Ja. Här kommer jag. Ja, ät upp dem där. Ja, tack. Alltså jag vet inte fortfarande inte vad man har de där grejerna till för. Nej, jag tänkte precis fråga vad de gjorde. Åh gud. Måste kasta på huvudet bara. På huvudet? Ja. Okej. Okay. Kan man göra det på något bra sätt? Ja, det är alltså typ så bara. Super. Jag kör det. Jag aktar mig för lite godis. Crash blow. Tjabam. Vad minst det här är tuttarna som skickar på. Ja, det är tuttarna. Ja, jag kör det. Ja, det var tutt. Bra. Vänta. Ja, det är bra. Du tog det. Ja, jag tror det. Jag tar det. Där och så tror jag en träff till och sen klarar vi. Bra musik. Så ja. Det är inte supersvåra bossar ändå. Nej, alltså nästan så banorna är svåra bossarna. Ja, men spelet är inte svårt. Nej. Men det är så otroligt roligt och så jävla välgjort. Jag kan inte ens komma ihåg hur många gånger som jag har varvat det här liksom. Okej, vi tar F och sen går vi ner till G då. Va?
Ja, jag går efter. Okej, okay. Här tar vi. Lille gubb. Oh! Den här banan framme är svår i slutet av den. Ja. För att det är så här, det är timing med plattformar och skit. Oh. Oh. Så ja. Det gick jättebra. Så! Frackar i huvudet där. Ja. Får hålla koll på dig! Du fick någon one up där tror jag. Jag vet inte. Ja, kanske. Pappa där med dippidi. Kom med hön. Ja, tuppen. Fick han på ett slag? Ja, jag fick han på ett slag. Jag slog han på benen. Fan vad pro. Ja, det är det här som är svårt. Okej, jag tror att... Jag gör så här. Jag gör det. Då dricker jag kaffe. Ja. Ja, men jag tror tuppen var så här som alla coolingar var på judohallen förr i tiden, att de tränar bara överkroppen. Och därför kan man slå dem på benen. Ja, såklart. Och sen... Nej, det här var inte bra. Det här var inte bra, Niklas. Vad gör jag för någonting? Nej, men det gör väl inget. Okej, jag tar det igen. Ja, gör det. Vad är det här egentligen? Ja, vad är det här? Det här är så, det här är så jäkla Capcom alltså. Mm. Mega Man hade också den här... Totalt omöjliga banor. Jag är fortfarande inte klar med Mega Man X. Nej, men det här var inte bra, Niklas! Nej, det var det! Det här var inte bra! Hur ska man hoppa här egentligen? Det måste finnas någon grej. Oh, man kan rewinda. Det kan du göra. Åh, oh, shit, vad fusk! Ja, det är bra. Jag ska rewind. Ja, vi rewindar. Bara för det här partiet ska du rewinda. Ja, ja, du får rewinda mycket du vill. YouTube rewind. Ja, då. Oh! Chewbacca! Stackars. Okej, stackars. Kom igen då! Men hur ska man göra det där då? Jag vet inte! Måste upp på den övre kanske? Ja! Eller va? Nej, jag har ingen aning faktiskt. Men gud, vad händer? Jag spolar tillbaka! Sluta spola! Okej. Okay. Hoppa, nej! Ja, jag ska hoppa från den där nere. Ja, du ska inte hoppa så högt. Nej, precis. Jag vet inte hur du ska hoppa då. Vad händer? Okej, jag spolar tillbaka lite mer. Så. Ja, spola dit. Okej. Okay. Nu står du där. Chilla. Och så snabbt. Åh jävlar. Åh, det klarar du. Jag vill spola för att jag är nervös. Okej, så. Jag är också jättenervös. Nu då. Ja, jag har ingen aning. Det måste komma en liten. Yes. Ja, du får bära mig genom hela spelet. Åh, det värsta partiet. Åh, gud. Åh. Jag är glad att inte jag är med där. Det klarar man inte på två. Nej. Nu ska vi se. Nej, fan. Nej. Alltid. Nu ska vi spela G! Men vad händer med E och B? Vi skiter i dem! För vi ska fan speedrunna hela skiten. Ja, fan, fort du ska gå! Ja. Kolla! Vi ska vara på Games Done Quick nästa år. Och ska vi speedrunna den på 2-player. Ja, det gör vi. Men vad... Men varenda gång jag speedrunnar så dör jag. Ja. Så kan det gå. Vi är på ett kasino, va? Ja, det här är kul. Det är typ den banan jag kommer ihåg. Förutom den första då. Nej, det gick inte. Jag ser fram emot sista låten, tycker jag är så jävla bra. Ah. Capcom var ju sjukt bra på att göra låtar. Du, det var de. På den här tiden. Det är inte mycket som slår deras. Nej, men det är såhär, man kan sitta och nynna på dem. Oh ja, jag tycker fortfarande att Mega Man musiken är den bästa som har gjorts. Ja. Oj, vad heter det? Ja, tack. Gå in här. En bomb. Ja, det var en bomb där. Och du, han är stor. Super, han var liten. Super Rhinoceros. Ja. Han var inte farlig än där. Nej, men han skjuter bort någonting, just det, han spränger bort den där. Ja. Laddar! Men inte må. Nej. Ekolon, fick jag mer liv? Nej, men så fick jag ett bi på mig. Åh, jakta ni. Åh, är det jag tar? Voilà. Ska vi... Voilà. Ska vi... Nej! Gäller det att ha en sån här jävel då, för att klara sig? Ja, men gör ta en sån, det blir bra. Gabba! Ja, nej. Vad skönt att vi slapp dem där uppe, för de är riktigt jobbiga. Ja, de är dryga. Bomben då? Är den farlig? Jag tror den... Jag vill inte hålla i den. Nej, inte jag heller. Okej, ska jag gå in? Följer du med då? Ja, bra. Tjubba! Nu är vi uppe i... Appalada! I taket, va? Nej, Dodi! Ja, nu är vi uppe i taket. Åh, gud! Det är spännande spel. Ja, det är faktiskt... Det är en massa konstiga ljud när jag sitter och kör det här. Menar du mig? Nej, jag sitter och gör massa konstiga ljud. Bara, jag med min lilla ballong. Ja, det är bra. Ja, här släpper. Ja, okej. Nej, det kanske var dumt då. Nej, det är nog dumt. Skål! Tack! Men oj! Det är bara kaffe som du vet. Ja.
nästa. Men det här då, det går inget. Ja, jag funderar på att vi ska göra ett gammalt knep. Och ja, det är att vi gör så här och sen... man ska kunna lägga dem här så här. Ja, just det. Liksom. Ja, kommer precis. Så ja. Ja, du får nog sköta det här, tror jag. Ja, ja, bra. Bra jobbat. Fick jag följa med? Ja, alltså, man har ju spelat Minecraft, vet du. Ja, det har jag. Oj då. Oh, gud! Jag tror att om man står direkt under han, ja, så kan han inte träffa, typ. Om man står typ här. Ja. Så om du ställer dig i något hörn bara, så du inte får grejer på det. Jag åker med. Och så ska jag... Ja, precis. Stå, det här blir skitbra. För den här klarar vi. Ja. Jag vet inte vad han gör den. Fat Cat. Nej, Fat Cat är ju slutbossen. Ja, han är ju slutbossen. Så det här så är ju minikatt. Ja. Mm. Fat Cat Junior. Slim Cat. Slim Cat. Oj, oh, yeah, fan. Är det jobbigt att man måste skynda sig? Åh, David. Åh, sista jävla. En blåbär. Oj, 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 vi kör i henne. För hon är en tjej, Niklas. Hon ska få blåbär som blir glad. Och boopi, boopi, boom. Ja. Nu ska hon kräka igen. Asså. Nu åker vi upp i rymden. Det här hade jag helt glömt av. Så åker vi ner igen. Jätteonödigt. Totalt onödigt. Jag tror vi landar på en del av en annan del. Nu är det bara de här banorna kvar. Ja, nu är vi kloaket, så nu speedrunnar vi någon skit. Tar den jävla. Alltså jag tycker att spelet är så sjukt bra så det... Det är ju det. Oh, snyggt! Thank you. Oj, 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 oj. Jag har aldrig kommit så här långt med en kompis förut på det. Är det sant? Nej, alla, vi, man dör jämt i början. Ja, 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 ja. Man var förstörd för varandra liksom. Ja. Men vi är duktiga på det här. Ja, det var vi. Helt okej okay, i alla fall. Jag känner mig ganska dålig på det, men nej, det är skojigt. Ja. Jag var ju typ bäst. Jo, men när man kör själv så är det mycket, mycket enklare. Ja, oj ja. Nej, jag var jag som puttade ner dig. Nej, det var jag. Du har den där du. Okej. Okay. Ja, jag åker vidare. Ja, hur länge kan man glida på den här förresten? Jag vet inte. Jag provar. Ja, gå inte för långt bara för jag måste ha... Ha! Nej! Måste ha plats för... Vad gjorde du? Ingen aning. Jag gled, tror jag. Du får hoppa av den då. Jag tror jag får göra det. Jag tror jag gled, hoppade av den i väggen. I väggen. Ja. Ah. Fast jag gjorde Ninja ingenting. Men man var fan duktig på de här spelarna som barn. Ja, ja, ja. Men det var ju för att det var det enda man satt och körde. Så ja, man fick ju nöta samma skit hela tiden. Ja. Man hade ett spel och sen liksom fick man ju ha det till typ 3 månader fram liksom. Ja. Ja, minst. Ja, men alltså ett halvår kan det ju varit också. Ja, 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 ja. Det var ju deras spel. Ja, det var ju det. Man var ju barn och hade inte råd. Nej, och föräldrarna fattade inte. Min mamma fattade det. Ha! Jag var så jävla bortskämd. Stackars mamma. Ja, men ja, hon har det bra. Ja då. Hon lever gott ändå fast hon har bjudit på massa spel. Ja, det är tur att hon inte köper spel till mig idag. Det hade hela pensionen går åt. Ja. Ja, du. BHV, det var tidigare. Ja, det var fint. Ja, det var fint. Vessels. Mm-mm. Titta, vem nu då? Nej, men det var jag som sköt han. Ja, du sköt mig. Var det du där? Oj, jag tänkte hoppa upp här. Ja, det får du. Men vad är det för skummis? Det är utomjordingar som blir en själv. Fanns de med i Piff och Puff? Ja! Jaha. Gjorde de? Ja. Jaha. Piff och Puff var det. Det var han som kissade. Ja, ja, precis. Kissbjörnen. Ja, snuskbjörn. Ja. Nej, han sköt mig med kisset. Radioaktivt kiss. Ja, du. Ja, men vad tydligt det här var. Bip. Ja, vi klarar det. Ja, det gör vi. Nu två av dig. Jaha, oj, nej. Jag hatar den här. Nu ska jag ta den här först. Nej. Det suttar i huvudet på dig. Ja, ja. Fan! Okej, okay, 2 banor kvar. Jag har snart ingen röst kvar. Nu är det i. Ja. Den där... Räkna mig! Den gömde sig i koppen. Ja, jag gillar inte koppar. Jag fick en komplimang för våra koppar. Den där ska du inte skjuta på. Inte? För att den skjuter tillbaka grejer på dig i munnen. Ja, ja, då akta mig. Fick du en komplimang, sa du? Jag fick en komplimang för kopparna hemma hos oss. Häromdagen, det var... Jag gjorde som jag inte skulle göra! Då gör jag också så. Man ska skjuta på benen. Jaha, okej. Okay. Som man gör sådär. Ja, bra jobbat. Man kan skjuta. Kan man göra? Ja. Nu är det här. Vad var det för koppar, sa du? Ja, nej, men de tyckte... Det var några som var på besök och tyckte vi hade så fina koppar. Att... Ja, så var det. Ja, fint då. Ja. Vad var så? Ja, vad fan var? Utan den där jag kommer jag. Vad? Jag åker runt lite. Vi måste döda den där. Ja, jag kör. Oj. Nej. Nej. Va? Nej. Det är bara 2 lådor kvar. Yeah. You can do it. Ja. Bra. Så jävla proffs alltså. Du är där på. Du bois. Du bois. Mycket du bois. Åh, oh, åh, oh, åh. Oh. Ja, han är fin han. Ja. Oh.
Men det var en jävla fläkt. Ja, det var det. Ja, arselfläkt. Fan vad drygt att de har programmerat in det här. Ja. Aj, så. Jag ska bara, nej. Nej, vad fan. Yes! Yes! Jag sköter på hakan. Men det är ju ändå näst sista banan, så jag förstår att de har gjort det så här. Ja. Ja. Och så går vi vidare där. Okay. Och så kommer Oskar och äter osten. Hej Oskar! Och så tar vi och lever lyckliga över dagen. Ja, då går vi. Är det boss nu? Nej, det var det inte. Nej. Kanske inte är någon boss på den här banan då? Fake boss. En foss. En foss, ja. Vi är vi på hans kontor kanske? Fatkat kontor. Jag tror det. Han är skitstor. Alltså hur många telefoner har han inte? Ja, men man måste ringa, förstår du? Nu kör vi. Ja, dra. Ska vet, det var det bästa jag visste när jag var liten att ringa. Jaha. Jag pratade alltid med en massa gubbar som mamma och pappa kände. Ja, ja. Så det var du som svarade telefonen. Ja, det var det. Då stod jag där och pratade. Finns det? Finns det? Nej! Ja, men vad fan! Ja, den där får ju någon av oss ta. Ja, det. Ja, du får hoppa då. Ja, tack. Ja, men det finns en härlig bild på mig i blöja. När du pratar telefon. Ja. Oj, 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 jag går in här. Åh, oh, den där jävla fula. Mörda, han kommer tappa grejerna. Ja. Oj, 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 det gjorde han verkligen. Hörru, olivermasken. Ja. Ja, men aj, fan, yeah. Alltså olivjävel. Ja, hatar oliver. Ja, det är skitäckligt. Det är ganska gott. Jag kör. Ja, det är bra. Nej. Nej. Snart. Okej, ta. Ja. Kom. Ja, kom. Wasabba! Åh, oh, oh, men vad fan, varenda jävla kom. Ja, men nu där då, tror jag. Ja, jag åker där. Ja, det är bra. Och nu då! Nu då! Yes! Du är kund på Capcom-bossen. Inte på... det här? Mega Man X-bossarna, de klarar inte av. Nej, inte jag heller. Jag har inte klarat av en enda Mega Man X-boss. Inte jag heller. Jag tror inte en enda. Nej. Men det... På tal om inte Mega Man så testade jag Star Fox för första gången häromdagen. Det första? Ja, det var helt okej. Det är väldigt hackigt det där. Där, om man ser typ inte vad som händer. Oh! Hejdå! Nej, nej, men fan David! Jag vill ha en låda. Ja. Det här är bra låt. Oh! Fy fan, ursäkta. Nu har jag ingen röst på längre. Den här banan är väldigt mycket Mega Man. Ja. Åh, oh, gud. Jag springer, jag kutar så fort jag kan. I'm tot. Okay. Ja, du är helt tot. Jag är tot. Okej, okay, jag tar och hoppar ner. Nej, här du kan ju spola tillbaka. Spola. Rewind. Okej, okay, nu kör vi. Wasa. Nej, jag tog igen. Men, wasa. Man får hoppa över, det går inte att hoppa igenom. Nej, precis. Nej. Så. Okej, okay, go. Åh, gud. Okej, det här är så. Ja, det är så. Jag tror vi ska ner där nere, eller går och hoppar upp kanske. Vi gjorde det. Åh, gud. Varför ska det vara så svårt? Nu kommer han. Ät den där du då, så får du liv. Får jag liv? Tack. Yes. Jag kan spola tillbaka. Åh, gud. Ja, jag vill ha dem här. Ja. Så, nu är jag glad. Tack för att... Vad är det här för plan? Det är slam! Jag kan ju spola. Ja, tack. Du måste klara spelet. Åh, gud. Pro Nej, gamer. Du, ska du se mig alltså? Jag ser dig. Ja, det gör vi. Gud, vad svår han är. Han flyger överallt. Ja. Vad händer här? Stjärna. Jag tror att vi måste ha lådan nästan hela tiden för att det kommer krokodiler sen. Oh, herregud, och de är astriga. Ja, precis. Nej, spola! Okej, spola. Ja, vi fuskar. Ja, men det är härligt. Vi ska varva det här på speedrun. Ja, det ska vi. Nej, spola! Okej, vänta tills jag hoppar till. Och så nu kör jag. Ja, jag då. Okej. Jag kör nu. Åh, gud! Han bara suttit på namn. Han dog på riktigt nu igen. Ja, du höjer liv kvar. Nej, fan, skicka det. Okej, jag tar det. Du klarar det. Du klarar det. Det är de där, jag hatar dem där. För att de suttar sina jäkla skithattar. Ja, det är allt. De är oddjobs. Ja, de är oddjobb. Ja. Fan, vilka jävla spel vi fick stå ut med som barn. Man sitter och skriker och svettas och dricker kaffe. Ja. Ja. Men fattar vad glad man blev när man klarade av de här spelen när man var liten. Otroligt lycklig. Och de är inte så svåra. Inte så. Men det här var typ... Men det är lite panik ändå. Jag spolar. Ja, gör det. Ja, det är panik. Ja. Och när man kommer fram den där väslan och sen hoppar dit då. Så. Det är gunden varann. Fast inte kommer den till, hoppas jag. Om jag... Ja, det är Capcom, man vet aldrig. De är mästare på... Ah, se vad fan. Okej, jag spolar. Ja, gör det.
Fuski fusk. Fuski puski. Men vadå, om jag stod här? Nu, jag kunde 70-talet. Ja, men du kan bli låda. Jag kan bli låda, just det. Jag glömt att man kan bli låda. Du kan bli låda, men gud då. Nej, nu får du fan spola mycket. Låda, nej, spola. Den där jävla pilen. Ja, du skiter. Ja, gör det. Du får spola ditt sista lite. Vad fan var det där som träffade dig? Det var hatten. Hatten och kepsen. Ja. Okej, nu kommer jag. Nej. Vad är det? Hets. Åh, oh, det är okay, bra film då. Hets. Ja, oh, det kanske är. Åh, fuck it. Vi klarar det. Nu vinner vi. Kör. Okej, okay, han röker på mig. Ja, oh, det gör han, men du får. Fy fan, jag fuskar. Ja, men det gör jag. Aldrig fuskar så mycket. Nej, men det gör inget. Det är för tittarnas skull. Men de ska få se slutet. Nej, jag är fan vad du spolar. Det måste vara sjukt irriterande att höra med ljudet alltid. Nej, det är nog bra. Åh, oh, jävla pippa-puff! Fan! Det är det här gänget. Oh, I guess that's it, that cat. Not to mess with the rescue rangers. Nej. Du vet. Räddningspatrullen. Ja. Golly, I don't know. Something tells me who the day. Ja, det kommer två. Ja, det gjorde det faktiskt. Oh. Det har jag inte kört så mycket av, för att det... Det finns både DuckTales 2 och Rescue Rangers 2. Ja. Men det kom ju så här. Det var lite trött på att bita. Ja, nej, men det är klart. Jag tror att det är exakt samma spel egentligen. Ja, jag tror det med. Jävla slutgrej alltså. Ja, det är klart. Det är bra, finns det password? Nej. Nej, det är bara att kötta. Men inga sparfiler. Nej. Ja, tack för att ni kollat på Rescue Rangers, Piff och Puff. Underbart, det ska ju komma som film hörde jag, eller om det var serie. Ja, på Disney Plus. Ja. Jag tror det blir live action, vet du. Ja, det skulle det bli, ja. Så det blir, vad heter han? Datadjur och... Alvin och Company, Alvin och gänget. Ja. Kanske blir coolt, jag vet inte. Ja, det tror jag. Den nya DuckTales-serien var rätt bra. Ja, den vill jag se. Ha det bra allihopa, ha det bra. En annan gång.